Uppgift nummer 13, lös ekvationen. Så har vi där 5 multiplicera med 2x. Addera med 3 i parentes är lika med 90. Så. Det finns två sätt ni kan göra, jag skriver här också senare. Det första ni kan göra är multiplicera in. Så har vi 10x. Eller jag kan, kanske kan visa det. 5 multiplicera med 2x. Sen den andra. Addera med 5 multiplicera med 3 är lika med 90. Då har vi 10x. Addera med 15 är lika med 90. Det är en ekvation som ni känner till väldigt mycket. Då har vi plus 15 som vi ska ta hand om. Vi vill inte ha den. Vi ska göra den till 0. Så minus 15. Och gör jag också till höger led. Då här blir det 0. Så har jag 10x är lika med 75. Och då vill jag inte ha 10 heller. Så dividerar jag båda led med 10. Så att den här blir 1. Höger led blir 7,5. Ett annat sätt som ni kan göra är 5. Multiplicera med 2x plus 3 är lika med 90. Vad ni kan göra, om det går, jag kan börja direkt med 5an, alltså jag kan dividera båda med 5, om det går. Just nu går det. Om det inte går så är det lika bra att inte göra det. Men om det går, så att den här blir 1, så är det bara 2x, och därmed 3 är lika med 1 där, 40, så är det 18 där. Jag vill inte ha 3 där. Så subtraherar jag båda led med 3. Så har jag. Den här är 0 nu. 2x är lika med 15. Och sen jag vill inte ha 2 där. Så dividerar jag båda led med 2. Så får jag. Den här blir 1. Så x är lika med 7,5. Så ser ni att det är exakt lika. Om det går. Om det är exakt. Om det inte är exakt så gör inte det. Till exempel ni har 71 tredjedelar till exempel. Den här är inte så exakt. Så gör inte det istället. Men just när det gick jättebra.